tredje filmen vi tar. De andra två blir misslyckade. Först kommer två kompisar och skulle med, sen heter det. Så heter det. Första så var då riktigt dåligt, så den här ska bli lyckad. Fin panel. Enkla hissar men fina. Men hur linhydrauliska de är. Numren stämmer inte. Här står det 8858. 8857, det här är till andra hissen. Nu kan vi ju... Det är på Scandic som du ser där. Där är lite mat och dricker och grejer. Där var vi nere på nollan.